Då har vi skruvat sig av bromsarna. Vi har fått glada överraskningar. Bromscylindrarna och slangarna här verkar rätt så krya då. Vi får titta lite nogare på dem då. Bromssköldarna däremot. Ja, det är inget fel på dem. Men de är ju inte roliga. Där då. Så de här ska vi stoppa i citronvatten då. Alltså jag har citronsyra 15% ungefär och vatten står här. Så vi slänger ner dem där. Får de vara där nere ett par tre dagar. Det brukar göra susen. Innan vi stänger ner dem, kastar ner dem där, så ska jag köra med min roterande stålborste då. Och ta bort det värsta då. Så att badet får lite mindre att jobba med då. Där då. Snål lite då, så att jag vill ju spara badet så jag kan använda det många gånger då. Och inte bara förstörat på första, på de här då liksom. Det som inte var lika roligt då, det var ju då att alla såna här bussningar då, i framvagnen till styrning och grejer då. Precis samtliga gummibussningar är sopslut då. Så att bussningarna där till framvagnen, bussningar till styrning, alltihopa där måste vi byta då. Ja. Men vi jobbar oss inåt. Vi kastar det här i badet, ska riva bakhjulen nu då. Och titta där, vad som behövs, vad som behöver beställas. Och sen så skickar vi iväg en beställning. Syradoppar det här och lackar upp och målar upp då, så att det blir lite fräscht. Och väntar på att delarna här ska komma hem då, så att vi kan plocka tillbaka det då. Ja. Vänster baktrumma är fuktig. Och normala fall när vänster baktrumma eller höger baktrumma eller någon bromstrumma är fuktig, då innebär det att det är läck på bromscylindern invändigt då. Alternativet är ju då om det sitter någon packbox här då, som gör att växellåsoljan inte rinner ut. Men det är inte positivt i alla fall det här. Trummor ska vara torra och fina då, inte blöta då. Så det här är väl någonting som vi förbereder oss på, att vi får en överraskning invändigt eller då. Det blir inte så mycket överraskning, vi har förstått att någonting har hänt i alla fall då. Det var alltså packboxen här som till växellåsoljan som hade gett sig. Och vi ska se om vi kan se. Här har vi lite klet då. Bromsströmmarna är full med olja. Ser bättre ut på andra sidan då, men inte bra. Packboxen har gett sig där med. Så att vi ska beställa nya delar här då, och under tiden så ska vi riva den tank och inredning och lite grejer, så att vi kommer åt bromsledningar och byta alla bromsledningar va. Så det blir ju dagens jobb då.